Tjenare! Hej! Jag hoppas allt är bra med er efter allt nyårsfirande och julfirande. Med mig är det tuppen. Och jag just nu sitter i mitt rum bara. Lite fint sådär. Och inte gör så mycket. Jag snackar med några och bestämde just att jag skulle träffa en kompis imorgon. Det blir nice. Jag träffade henne på jättelänge. Yes, men vi får ha det så bra så länge, så hörs vi snart igen. Puss.